Ta gröden, Tari. Ja. Ja, men inga, vi äter gröd så får vi tvungen rimma till den. Jag sitter vid ett nöd och äter gröd. Ja, jag sitter vid ett fä och jag som är. Ja, gröden är vacker och vis och därför sticker jag min dit. Ja, du äter gröd och en byta. Ta därför inte mer sken du kan luta. Min sked är stor och bred. Jag äter i kapp med trä. Ja, men min sked är liten och nätt så äter till jag blir mätt.